Att bygga långa meningar. Satslära. I den här presentationen ska vi titta på hur man bygger upp längre meningar som består av flera satser. Innan vi går in på det ska vi först ta och repetera de här begreppen. I det här laget så bör du ha bra koll på vad en mening är för någonting. Alltså den börjar med stor bokstav, slutar med stort skiljetecken. Kommer du ihåg vilka de var? Just det. Punkt, utropstecken och frågetecken. Och sen ska en mening också innehålla minst en sats. Vi kan skilja på tre grundläggande typer av meningar. Nämligen påstående, fråga och utrop. Sen var det här med en sats. Och en sats innehåller subjekt, en huvudperson, som inte behöver vara en person utan det kan vara en sak eller ett djur eller någonting. Och ett predikat, en handling. Det kan också finnas andra satsdelar. Vi pratade om utfyllnad och särskilt då det som kallas för objekt. Men de måste inte finnas för att det ska vara en fullständig sats. Okej, så långt är du förhoppningsvis med. Annars får du gå och repetera de tidigare presentationerna. Nu ska vi titta på långa meningar. Som sagt, definitionen av en mening är att den innehåller minst en sats. Det betyder att en mening kan innehålla flera satser. Om man har en sån lång mening, då hålls den ihop med i första hand det som kallas för bindeord. Det är en särskild ordklass i svenska språket, eller ja, finns i de flesta språk, som kallas för konjunktioner. Men det betyder just bindeord. Det kan också vara så att det hålls ihop med små skiljetecken. Vi ska titta på några av dem. Det finns alltså stora skiljetecken. Det är de som skiljer meningar från varandra. Och sen finns små skiljetecken. De skiljer satser inne i meningen från varandra. Hur lång får en mening vara? Ja, alltså teoretiskt sett kan en mening vara hur lång som helst. Det finns författare som har skrivit böcker som består av en enda mening. De sätter helt enkelt aldrig punkt utan de bara fortsätter hela tiden. Jag vet inte hur kul sånt blir att läsa. Poängen med att lära sig att använda meningar är just att skapa en rytm i språket. För det är så att om man har för många korta meningar då blir det ganska jobbigt att läsa. Det blir upphackat och man får ingen flyt i det. På samma sätt är det med för många långa meningar. Det blir också jobbigt att läsa. För då vet man liksom inte när får jag en andningspaus. Man bara fortsätter och så tappar man bort sig i de här långa vindlande meningarna. Precis som de här experimentella böckerna av en del författare. Där det inte är några punkter. Så ja, om man vill göra sin text tydlig och lättillgänglig för läsaren, vilket jag i alla fall tänker är det viktigaste med en text, att den är lättillgänglig, att man lätt når ut till folk med den. Då gäller det att liksom kunna variera det här, att ibland ha korta meningar och ibland ha längre meningar. Vi ska titta på de här bindeorden eller konjunktionerna. Det är alltså en ordklass och konjunktioner, det är ord som binder ihop satser. Man brukar skilja på två olika sorter, nämligen samordnande och underordnande. Jag brukar ofta beskriva konjunktioner som språkets klister. Det är liksom det som binder ihop satser till längre meningar. Så det är ett sätt att försöka komma ihåg vad konjunktioner är för något, tänker jag. Därav den här bilden. Jag hittar ingen klisterburk, men däremot en limmeburk. Och, ja, det är nästan samma sak.
Den första gruppen, samordnande konjunktioner. Ett lika med tecken som symbol där, för det är så här att samordnande konjunktioner binder samman två satser. Man kan binda samman flera, men i grunden så har man en samordnande konjunktion som binder samman två satser. Och de här två satserna, de är liksom lika viktiga. Ingen av dem är överordnad den andra. Och typiska samordnande konjunktioner, det är de här orden. Och, men, för, så. Jag tar några exempel på hur de här ser ut. Och funkar. Så här till exempel. Jag äter gröt och du äter fil. Hur funkar och här? Vad blir relationen mellan de här två satserna? Vi har ena sidan jag äter gröt och andra sidan du äter fil. Och det här och-et, det betonar liksom likheten mellan de här två. Jag äter gröt och du äter fil. Vi äter båda någonting, va? Det här kan förkortas. Så här skriver man ibland. Det här kallas för satsförkortning. Jag äter gröt och du fil. Då har vi dragit ihop den andra satsen lite grann. Ofta talar vi på det här sättet för det är så självklart vad vi menar. Och man kan också skriva på det här sättet och det kallas då för satsförkortning. Den här du fil, den är ju nerkortad så det är ingen fullständig sats egentligen. Men det funkar ändå i sammanhanget. Den här då, jag äter gröt men du äter fil. Vad blir relationen mellan de två satserna här? Jo, här betonas olikheten istället. När vi använde och, då var det likheten att vi båda äter något som betonas. Men här betonas olikheten. Jag äter gröt men du äter fil. Jag äter gröt, för du äter fil. Ja, vad skapar det här för sammanhang mellan satserna? Jo, det talar om just vad jag säger. Jag äter gröt, för du äter fil. Alltså rimligen, du tog den sista filen, så ja, jag får helt enkelt ha äta gröt. Jag äter gröt, så du äter fil. Ja, i det här fallet så är det tvärtom mot för, va? Här har jag tagit den sista gröten och därför så har du inget annat alternativ än att äta fil. Du kan inte äta gröt för det finns ingen kvar. Ja, här kan vi se alltså att de här vanliga konjunktionerna, de funkar på lite olika sätt. Har lite olika betydelser. Man kan använda dem men det gäller att tänka på vad vill jag ha för betydelse, vad vill jag ha för relation mellan de två satser jag binder ihop. Den andra gruppen av konjunktioner kallas för underordnande. Precis som med samordnande så är det så att en underordnande konjunktion binder samman två satser. Skillnaden är att när man använder en underordnande konjunktion då blir den ena satsen viktigare än den andra. Och den här viktigare satsen den kallar man för huvudsats. Den andra blir underordnad och den kallas för bisats. Ja, det är därför då som de här typerna av konjunktioner kallas just för underordnande. Några vanliga exempel på underordnande konjunktioner är de här. Att, för att, så att, eftersom, medan, när, tills och fast. Jag ska säga nu när jag har nämnt de här exemplen att man kan bygga bisatser på flera sätt i svenska språket. Det är också så att bisatser kan bildas med hjälp av orden som, vilket och vars. Och de är tekniskt sett inte konjunktioner utan hör till en annan ordklass, nämligen pronomen.
Det är inte rasande viktigt att känna till det där med exakt vilken ordklass de här tillhör. Men ja, för formens skull så talar jag i alla fall om det. Att de här funkar också för att bygga bisatser med, även om de inte är konjunktioner. Ja, hur funkar då underordnade konjunktioner? Jo, så här kan det se ut. Jag tycker. Där har vi huvudsatsen. Där har vi subjekt, jag, predikat, tycker. Och sen kommer bisatsen. Att du är dum. Lägg märke till att i bisatsen finns det också subjekt och predikat. Subjektet är du och är ett predikat. Alla blev glada. Därför att festen var lyckad. Egentligen på samma sätt här. Vi kan se att huvudsatsen är en fullständig sats med subjektet alla och predikatet blev. På samma sätt i bisatsen har vi festen i subjekt och var i predikat. Jag diskade medan du städade. Barnen bråkade. Tills föräldrarna kom hem. Så där kan ja, enkla meningar med bisats i se ut. Nu alla de här exemplen som jag har satt upp har huvudsatsen först och bisatsen sen. Så behöver det inte vara, utan bisatsen kan komma först. Jag ska ta ett par exempel på det. Medan du städade, diskade jag. Eftersom festen var lyckad blev alla glada. När man sätter bisatsen först på det här sättet så händer någonting i vår huvudsats. Kollar. När jag hade huvudsatsen först, då var det jag diskade medan du städade. Men här blir det medan du städade diskade jag. I huvudsatsen har alltså subjekt och predikat bytt plats. Därför brukar man säga det att när bisatsen kommer först, då är det omvänd ordföljd. Okej, förhoppningsvis har du hängt med på de där olika satserna och meningarna. Men nu kan vi undra, varför kallas det här för bisats överhuvudtaget? Jag menar, okej, det är bindord och så sätter man ihop olika satser till längre meningar. Men varför kallas det för bisats? Varför gör man den här skillnaden överhuvudtaget? Och det är så här att tittar man på hur en bisats fungerar grammatiskt så funkar den som en satsdel i huvudsatsen. Ja, eller som ett tillägg. När man använder en bisats i en mening, då är liksom bisatsen fungerar som ett subjekt, objekt eller som någon slags utfyllnad. Men en bisats kan också vara ett inskjutet tillägg. Vi ska titta på det här. Här har vi några exempel. Man kan ha en bisats som subjekt på det här sättet. Att han inte kunde läsa var ett problem. Huvudsatsen kommer sist här, va? Var ett problem. Och här fungerar bisatsen att han inte kunde läsa som subjekt. Vi kan jämföra det här med den här satsen. Det var ett problem. Och då tror jag att det här blir tydligare att det är subjekt i den satsen. Det var ett problem. Det är subjekt och var är predikat. Och i den övre meningen att han inte kunde läsa var ett problem. Där är liksom hela det här uttrycket att han inte kunde läsa. Det är subjekt. Det motsvarar det enda ordet det. Så vad var det som var ett problem? Jo, att han inte kunde läsa.
Där funkar alltså hela bisatsen som subjekt. Kan också ha bisatsen som objekt. Så här. Jag visste att du skulle klara av det. Vi kan jämföra den med det här. Jag visste det. Och på samma sätt här så har vi, alltså huvudsatsen har vi, jag subjekt, visste predikat. Och sen hela det här, att du skulle klara av det. Det funkar just som ett objekt. Vad var det jag visste? Jo, att du skulle klara av det. På samma sätt som man säger i den andra meningen, vad var det jag visste? Jo, det. Vi tar ett par exempel till. Kan ha bisats som utfyllnad. I det här fallet så är det tidsbestämning. Jag diskade medan du städade. Och här är det egentligen just. Jag diskade fungerar som huvudsats. Subjekt jag, predikat diskade. Medan då det här medan du städade talar om. När diskade jag? Jo, medan du städade. Så det funkar precis som en tidsbestämning. Jag skulle kunna byta ut det mot ordet då. Och sen har vi sista varianten här. När man har en bisats som ett inskjutet tillägg. På det här sättet. Pelle, som är den bästa spelaren i laget, var sjuk. Här har vi en huvudsats. Pelle var sjuk. Pelle är subjekt och var är predikat. Och sen bisatsen här, som är den bästa spelaren i laget. Det är liksom en extra information. Den behövs egentligen inte för meningen rent grammatiskt. Men det är en extra information som kan vara bra att ha. Och då lägger vi in den på det här sättet. Vi skjuter in den rätt in mellan subjektet och predikatet på det här sättet. Så det blir Pelle, som är den bästa spelaren i laget, var sjuk. Mycket att tänka på, eller hur? Vi är inte klara. Vi ska, nu när vi har tittat på några exempel på längre meningar, så ska vi komma in på det här med kommatecken. Som är bra att veta principerna för. Kommatecken har du säkert stött på. Det är ett litet skiljetecken som markerar en kort paus. Och den här pausen är kortare än punkt, brukar man säga. Kommatecken är till för att låta läsaren hämta andan. När sätter man komma? Jo, komma kan man sätta mellan satser i en mening. Man måste inte sätta det mellan satser i en mening, men man kan sätta det om man tycker att det behövs. Och varför behövs det då? Jo, för tydlighets skull, så att man skiljer på satser ifall det är långa meningar och det kan bli lite trassligt och så. Men också för att det ska bli lätt att läsa. För att man ger, som sagt, pauser som gör det lite lättare. Sen finns det fall där man måste ha kommatecken. När man gör en sån här inskjuten sats, man lägger in en bisats, då måste man ha kommatecken före och efter den satsen. Jag ska ta några exempel på det här. Här har vi en gammal bekant. Jag diskade medan du städade. Här har jag satt in ett kommatecken mellan satserna. Jag diskade, komma, medan du städade. Här måste man inte ha ett kommatecken, men man kan ha det om man vill. Om man tycker att det blir tydligare och lättare att läsa, så kan man sätta in ett kommatecken där. Lägg märke till att man kan inte sätta kommatecken någon annanstans i den här meningen. Utan ska man ha ett kommatecken, då måste det vara mellan satsgränserna.
Och där har vi just det där då med varför det är viktigt att kunna att känna till det här med satser. Då kan man sätta ut komma ordentligt. Pelle, som är den bästa spelaren i laget, var sjuk. Här har vi det här exemplet med den inskjutna satsen. Och i det här fallet så är det så att kommatecken behövs runt den inskjutna satsen. På det sätt som vi ser här. Pelle, komma, som är den bästa spelaren i laget, komma, var sjuk.